Varmt välkomna till kanalen, och i dagens avsnitt ska vi göra någonting som jag har längtat efter länge. Och det är två saker. Det är att laga mat ihop med en gäst i det nya köket, samt att få träffa vinnaren av Sveriges Mästerkock 2022. Så är det så att ni är lite känsliga för spoilers, ja då kan ni stänga av nu, för nu rullar vi introt, och när introt är klart, då kommer vinnaren av Sveriges Mästerkock hit till Vallharding på Gotland. Vinnaren av Sveriges Mästerkock 2022 är Adam. Välkommen! Tack så jättemycket! Fy fan vad jag är glad över att du är här. Ja, det är sjukt kul att vara här. Alltså, första gången på Gotland också. Och jag sa det till mamma för några veckor sedan. Jag skulle verkligen åka till Gotland. Och sen några dagar efter skriver du. Ja, de ville komma till Gotland, så att, självklart. Så att, Stort grattis, tack så jättemycket. Adam. Mm. Och för er som inte vet vem Adam är, så är ju Adam vinnaren av Sveriges Mästerkock 2022. Yes, så är det. Och så här kan jag säga, och det har jag sagt till dig tidigare, men, och det sa jag till Olivia på din audition, att vinner inte Adam i år så fattar jag ingenting. Alltså det har aldrig varit så solklart att någon ska vinna som det här året. Ja, det är superkul. Verkligen. Du håller en helt annan nivå. Samt att jag är lite glad att jag inte var med i år. För då hade jag fan inte vunnit, kan jag säga. Nej, kanske inte. Sjukt bra jobbat. Mm, tack så jättemycket. Och du har fått göra en bok. Yes, jag har gjort den här lilla rackaren. Den heter Ett bord flera smaker. Så att jag har en liten gåva här. Får jag den? Ja. Tack snälla. Varsågod. Vad är tänket med boken? Ja, men tanken med boken är egentligen, jag tycker om mellanrätter, och ställa fram ganska mycket tallrikar på ett bord, sen får man bara plocka liksom. Det tycker jag är trevligt. Och jag presenterar ju en idé i semifinalen, och då var det att bygga sin egna rätt egentligen. Det här är, jag har tagit ut det lite grann, så man bygger sin egna måltid. Så att det är mellanrätter, det är kapitel 1 är snacks och tillbehör, sen är det kalla mellanrätter, varma mellanrätter och sött. Och då frågar man så här, vad är en mellanrätt? Ja, det är väldigt svårt att tolka, och det finns olika syner på det liksom. Men för mig så är det nu en rätt som kanske inte är helt komplett för sig själv, men kombinerar med det med 2-3 stycken så blir det en komplett måltid. Så att det är tanken. Okej. Okay. Är du en mellanrättskille eller? Ja, men jag tror jag är ändå såld på det här konceptet liksom. Gå ut och äta det, jag tycker det är trevligt. Första anblicken på boken, du har gjort ett fantastiskt bra jobb. Ja, tack så jättemycket. Ja, jag har lagt ner mycket, mycket tid och energi, så att jag tycker verkligen den utskiljer sig från de andra, alla andra böckerna som har gjorts under åren. Mm. Faktiskt, att du har ett väldigt tydligt bildspråk. Mm. Och det ser man ju på din Instagram också. Ja, men precis. Verkligen, det går ihop liksom. Ja. Ja, men jag satte ner lite riktlinjer när jag började sketcha på hur jag vill ha det liksom. Och nummer 1, det ska vara enkelt, för jag tycker om enkel matlagning. Och enkel, alltså det är få ingredienser. De flesta recepten har under 10 ingredienser. Några har lite, för jag kunde inte hålla mig för. Några är lite mer komplicerade, men enkelt och sen lättillgängligt. Så allt går att köpa i Katrineholm, och då tänker jag att då går att köpa i stort sett överallt liksom. Ja, då borde man faktiskt kunna köpa lite faktiskt. Överallt. Ja. Ja, men super. Tack snälla Adam. Mm. Och om ni vill köpa Adams fina bok, så kommer det ju självklart ligga länk i beskrivningen. Så in och handla. Yes. Man vet aldrig när den tar slut. Nej, exakt. Det är limiterat lite grann. Vad ska vi laga idag då? Yes, men jag tänker att vi kör 4 grejer från boken. Så vi kommer köra ett snacks, och också en grej som jag tycker är liksom bra, det är att det är okej att ta genvägar. Vill man inte ställa sig och göra sin egna fond, eller vill man inte ställa sig och göra sin egna majonnäs eller sådär, så är det okej att ta genvägar liksom. Så att det är prestigelöst liksom. Så att här har vi faktiskt färdiga rödbetschips. Och sen ska vi göra en chevredi på toppen med lite rödbetspulver. Och det finns ju recept på rödbetschips, men det är helt okej att köpa färdiga liksom. Mm. Så det är snacks, och sen ska vi köra, tanken på att vi är på Gotland, och jag hade ett recept på lamm. Tänker jag vi kör lite lamm, så det blir lammkotletter. Vi ska först steka, bräsera i lite vitt vin, och sen ska vi ha med kronärtskockor, dragon och salvia.
Och så ska vi göra en superenkel grönkålssallad med en dressing på ättika, pepparrot och pecorino. Och så ska vi göra en mac and cheese med en lite lyxigare mac and cheese, för det, varför inte? Första gången jag åt mac and cheese var jag i USA och på något liksom halvdant hak liksom, men det var ju väldigt gott. Det är väldigt gott. Ja, det är väldigt gott. Men vi ska köra med comté, en fransk men en semihårdost, och sen lagrad cheddar. Och så kommer vi köra på de här. Men det är ju lite finare makaroner. Vad heter macaroncini typ? Ja, jag vet inte exakt. Jag är inte italiensk. Nej, inte. Vi låter ju från Sörmland. Ja, exakt. I grund och botten. Ja. Så vi ska inte kunna uttala det här. Nej, det är en pasta liksom. Ja, oh, vilka jävla pasta som. Ja, exakt. Ja, egentligen funkar det bara ja. Pasta mest. Sätt mig i arbete då. Yes. Och alla de här, förlåt Adam, men alla de här recepten finns väl i kokboken? Absolut. Ja. Där finns de. Grymt. Och det kommer också ligga... Nej, det gör så här. Det kommer inte finnas några recept till det här. Smart. I beskrivningen, utan det kommer finnas i kokboken. Ah, ja. Så köp kokboken om ni vill laga det här. Mm. Men jag tänker att du kör mac and cheese. Så att det kokar makaroner och sen göra ostsåsen egentligen. Ah. Sen skriver du bara den in i ugnen och toppas med lite panko. Okay. Så börjar jag med den här väldigt enkla dippen. Mm. Så det är egentligen helt vanlig chevrier liksom, och ta bort kanterna, och så ska vi bara mixa den här slät med crème fraîche och smaka av med lite svartpeppar. Osten är så salt i sig, så vi kommer egentligen inte behöva gå i med något salt. Oftast med sån här så brukar man ju mosa med gaffel liksom, och det är jättegott, men jag tycker det är trevligt att få en helt slät. Och då blir det som en helt slät kräm. Typ. Ja, precis. Då skickar jag i de här makaronerna. Makaronerna rakt ner. Vill du att de här ska vara helt klara, eller ska de vara liksom... Ungefär kokar de 3 minuter kortare än anvisad tid, för sen ska de in i ugnen och då blir de ju... Alltså det är svårt att få dem super al dente, är det. Det blir det. Men ändå lite kvar så att de inte är helt döda liksom. Men är inte det lite grejer med sånt här käk? Alltså, ja, det liksom, exakt. Det har vi inte varit så jävla perfekt. Nej, exakt. Men typ mac and cheese eller stuvade makaroner får du ju aldrig heller. Det ska ju vara lite så. Det är helt okej. Okay. Ja, det är helt okej. Okay. Det är tacksamt ändå. Verkligen. På så sätt. Var du klar med den här krämen eller? Yes, den är färdigmixad. Sådär, så den är helt slät. Så har vi en liten dipp här till chipsen. Och det här är, alltså det här tycker jag är trevligt att ställa fram. Om man säger att man lagar, om vi ska laga middag ihop liksom. Mm. Då är det trevligt att ställa fram. Så kan man äta lite under tiden. Eller om det kommer gäster så är det bara att ställa fram så får de äta chips och dipp. Då kan vi göra det nu. Ja, verkligen. Det är perfekt. Ja, det är fan, du har tänkt igenom allting. Då kör jag lite sås under tiden där den här makaronerna kokar. Mm. Så det är väl egentligen bara gräddmjölk? Ja, hälften grädde, hälften mjölk. Och sen tänker du att det här blir som en bechamel typ? Ja, men det blir som en bechamel. Liksom, vi river ner all den här osten direkt. Exakt. Värmer upp allting och sen reder upp den bara. Exakt, yes. Vitlöken, den kan vi bara krossa och sen peta ner så att den ger av lite smak bara. Så plockar vi upp den sen eller? Ja, exakt. Ost är ju gott. Ja, men ost är väldigt gott. Fantastiskt smaksätter det. Alltså, jag använder mycket ost, ibland nästan för mycket ost, men jag tycker det är gott. Så det är nästan som en buljong, alltså man kan ju smyga ner i så mycket också, en potatispuré liksom, smyga ner i olika såser, och det ger en kropp och fyllighet. Jag har en polare som brukar säga att chips, ju mer chips maten smakar, ju godare. Ja, jag skulle säga ju mer ost maten smakar, ju godare. Ja. Vad är du för andra intressen liksom, utöver matlagning? För att jag ser ju så här, om jag får gissa, så ser jag liksom också en liten konstnärlig själ på något sätt. Jo, men det skulle jag säga. Absolut. Alltså, jag har tidigare i mitt liv, nej men jag har hållit på mycket med sport. Och sen så har jag, jag tycker det är kul med konsthallar. Tycker jag är kul. Jag tycker det är kul med kläder, och det där går också lite på. Ibland kan jag vara helt galen i kläder och sådär, men sen ibland så är det inte lika roligt. Så jag har ganska många olika intressen, men det går i perioder. Ja. Men matlagning är the main. När kom liksom matlagningen som det största intresset? Ja, alltså inom familjen så skulle jag säga att vi alltid liksom
men vad ska man säga, respekterat eller värderat, alltså med sätter sig ner och laga eller laga mat ihop och så sätter sig ner och äta sedan ganska tidig ålder. Mm. Så det har alltid funnits liksom på ett ganska naturligt sätt. När jag ville liksom ta över grytorna då kanske jag var 6-7 år. Okay. Så jag var ganska liten. Och sen under hela min uppväxt så har det egentligen gått i perioder. Ett år kunde jag laga, var helt tokig att laga mat. Och en period så var det roligare med golf. Liksom. Men jag skulle säga att det har kommit väldigt naturligt. Ja. Om man får säga så. Ja, det får man absolut göra. Och det där är intressant. Liksom, för jag tror också så att man får man som liten vara med och peta liksom, i kastrullerna och testa lite sig fram. Mm. Så blir det ju oftast väldigt, väldigt alltså, intressant att äta maten också. Ja men verkligen, alltså jag har den filosofin, gillar man att äta mat, då kan man bli jävligt bra på att laga mat också. Då är den klar, chips med dipp, och vi har tagit lite en genväg, vi har köpt färdiga rödbetschips, helt okej. Okay. Alltså helt ärligt så tycker jag att det är jävligt svårt att göra riktigt bra rödbetschips. Ja det är det. Just för att det är lite svårt att se när de är klara liksom. Ja verkligen. För de får ju ingen direkt färg, det är jävligt lätt att få dem brända. Ja jag vet. Får jag smaka nu? Ja kör på. Vad var det i den här då? Det är chevrea, crème fraîche, svartpeppar. Klart. Sen är det bara att mixa ihop, så det är väldigt enkelt. Passa på. Och det här är ju, alltså jag kände det i boken, jag måste ha den här kombo liksom, chevre och rödbeta. Ja. Det är fantastiskt gott. Men svingott, ja. Mm. Grejen är alltså, jag är ingen chevre-kille. Nej. Men det här var faktiskt riktigt, riktigt gott. Mm. Superenkelt också. Ja, verkligen. Vet du vad det skulle kunna bli? Vad? Alla har ju varit så jävla inne på löjrom och chips och skit. Ja, ja, ja. Det här är det nya, löjrom och chips. Ja, vi får se. Beta och chevredi. Så då har vi lite snacks under tillagningen. Perfekt. Ja. Så jag är full gång här och river osten nämligen. Yes. Då ska vi se. Ja, men då börjar jag med grönkålssalladen. Grönkål tycker jag är fantastiskt. Eller kål och blad tycker jag väldigt mycket om. Och det som är nice att göra sallad på grönkål är att den behåller så mycket. Men alltså om man går in med dressingar med syra och sånt i andra sallader, den dör ju väldigt snabbt liksom. Ja. Den kan bli rätt tråkig och hängig. Men grönkål behåller ju sin spänst. Det är lilla fiffiga med grönkål. Just det. Verkligen. Och sen tycker jag också att man behöver inte ha så mycket mycket annat i den här salladen, för den har ju så mycket tugg liksom. Så du tippar egentligen bara i allting och sen bara kör du? Ja, exakt. Så det är ju crème fraîche. Och så är det ju lite pecorino, lite pepparrot, häller ner lite ättika, man ser det. Så det här är bara att plocka bort från blasten. Sen är det bara ner i en skål. Den här räcker. Hon är lilla. Så, ja. Käkar du glass i den här? Exakt. Om du fick så klassiker, om du fick välja någonting att äta resten av livet. Ja. En maträtt. Ja, svår fråga. Fått den där frågan mycket på sistone. Jag kan tänka mig. Ja, jag har fått den mycket. Jag tycker det är en väldigt svår fråga. Men jag skulle nog säga, alltså något som jag är uppväxt på. Och som jag tycker är fantastiskt gott, enkelt. Det är pasta, tomatsås, ja. Parmesan. Ja. Det blir nog det. Det är lite tråkigt, men det är väldigt nej, gott. Ja men alltså. Sådär, då är den så kallad, så fin kallad ansad. Nej men den är plockad från stammen bara. Ja. Så går vi in med lite crème fraîche. Så. Och nu ska vi riva ner lite pepparrot. Så ska vi se, där har vi ett zestjärn. Det här är också med pepparrot. Det kan vara väldigt olika. En del pepparrot är sjukt stark. Nästan oätlig, och en del är ju väldigt svag, så att man kan behöva smaka av lite allt eftersom. Ja. Men jag skulle säga 1-2 matskedar. Mm. Inte jättemycket, men... Den här måste jag ta nu. Yes. Den här är nästan glömt bort. Det är jag hade fara. En uppgift. Ja, men... Det är makaroner. Jag håller på att gå till helvete. Va? Sen går vi in med lite pecorino. Adam, nu när du har vunnit den här tävlingen. Mm. Och du har hela livet framför dig. Då ja. Också lite... Sådär klyschigt. Jaja. Men så är det fan. Ja. Vad har du för drömmar? Alltså vad vill du? Har du ens någon plan liksom? Det behöver man inte ha, men en del vill ju ha det. Nej men jag har väl, alltså jag vill jobba med mat. Ja. Det vill jag definitivt göra. Men sen har jag lite grejer på G. Jag ska provjobba på restaurang. Så det ska bli jättekul. Och sen ska jag, men jag är lite så som jag gillar att känna efter liksom och testa mig fram. Så att jag ska testa jobba i restaurang, men sen också med sociala medier och olika samarbeten och gästspel och sånt där. Det skulle jag tycka var sjukt roligt. Mm.
Så att det är mycket att se fram emot. Du nämnde för mig sen att en stor dröm hade varit att vara med i årets kock. Ja, exakt. Det är stora, stora drömmen. Verkligen. Ställa upp där. Det skulle vara sjukt roligt. Verkligen. Ja. Och det, jag ser ju verkligen dig där. Faktiskt. Det är så? Ja. Det är sant. Och är det så att du är där, då kommer jag fan med vara första paket där. Nej, men det skulle vara väldigt roligt. Jag tror att också det är väldigt utvecklande också. Ja. Verkligen. Mm. Så att det är drömmen. Så vi har ju gjort den här samma resa, om vi får kalla det så. Ja. Och vad tyckte du var absolut roligaste i tävlingen? Det är ju också en sån fråga som du säkert har fått 1000 gånger nu. Ja, nej men det roligaste var alltså att träffa likasinnade och bara prata om mat och vara runt folk som älskar det man själv älskar. Liksom. Det är sjukt roligt. Kände väldigt mycket så här, ja, med samhörighet. Så det tyckte jag, det är så här minnesvärd grej som jag verkligen kommer komma ihåg. Men sen också, alltså laga mat. Alltså, det var ju sjukt roligt. Och utmana sig själv hela tiden och det är så mycket känslor. En sekund så är man jätteglad, andra sekunder är man jätteorolig. Och det är väldigt så här speciell grej att göra, ja. Verkligen. Man hamnar ju verkligen i en bubbla liksom. Ja, ja, ja. Bara snacka mat med de som är där och... 6 veckor tar det att spela in det här programmet och det är rätt påfrestande så också. Ja, vad tyckte du var absolut jobbigast med tävlingen? Kanske inte tittarna ser ju bara det som är bra liksom. Ja, sen kan ju finnas saker som inte alltid är så jävla roliga. Ja, men så är det ju. Det finns ju alltid en baksida på allt liksom. Ja. Så är det verkligen, men överlag så tycker jag alltså hela, det vill jag verkligen tacka liksom, hela produktionen och alla bakom kameran liksom, fantastiskt gäng och ja, det var grymt liksom. Men alltså en specifik grej skulle jag säga Maldiverna faktiskt, för det var så här, ja, vi visste att vi skulle åka till Maldiverna och sen åkte vi om några dagar och det blev så här uppladdning och de kom dit och hade värsta välkomnandet och lärde oss om deras kultur och sen liksom så här ställa sig i ett helt nytt kök och känna den pressen liksom, fan. Och de stod ju där bakom kameran, eller de öborna liksom. Ja. Stod man där, ja. Det var, då kände jag extremt mycket press. Ja. Så det var jobbigt. Var det för att du inte kände dig bekväm i det här köket liksom, överhuvudtaget? Eller just själva grejen med att bli bedömd på någonting som du inte kanske behärskar? Nej men precis, alltså gå in på, och vi lagade ju en curry. Så det är ju så här, verkligen gå in på... någon annans mark kanske. Ja. Det kanske inte var det smartaste liksom så. Men det var ju väldigt mycket nya grejer och kanske inte kände att jag bärskade supermycket liksom. Men sen också, det var ju ett svårt kök att jobba om jag ska vara helt ärlig. Ja. Vi hade en kniv som var så här liten. Sen hade vi en kniv som var så här stor. Sen hade vi en mellankniv och alla jag, Seb och Jimmy, vi bara, var det mellankniven? Under hela tiden vi slog som den där liksom, så att det var tufft, absolut. Och det är ju så, alltså, det är ju mycket som man inte får se i tv som ni som tittare kanske inte berörs av. Men det är mycket, mycket runt omkring och det är väl det som jag tyckte var det jobbigaste, tror jag. Att man samtidigt som man ska laga bra, god mat under tidspress, ja, det är... som du också ska göra bra tv. Ja, exakt. Det är ju ett tv-program liksom, ja. Kombinerat med en matlagningstävling. Så att det är mycket att ta in. Sen är den klar, så ska jag toppa den med lite pecorino. Då tänker jag att jag börjar preparera inför lammkotletterna. Ja, lamm. Mm. Är det någonting som du äter mycket? För det där är ju många som är så här, ja, jag vet. Har svårt för det. Ja, jag vet. Den här lammsmaken, och den kan ju lätt över det blir, kan bli så här bismak. Men jag tycker om lammsmaken. Mm. Jag tycker det är en god karaktär liksom, och jag tycker det är trevligt. Så, men lamm ytterfler, det smakar ju inte alls lika mycket lamm liksom. Så nej. Det går att byta ut det. Ja. Om man inte skulle tycka om det. Men jag tycker det är trevligt med lamm. Ja, jag med. Först ska vi bara steka den. Och sen ska vi plocka upp den. Och sen så gör vi såsen och allting i pannan. Och sen serverar man den, bara ställer fram den direkt på bordet. Det tycker jag är trevligt. Det är så här, bara ställa fram en stekad panna liksom. Och sen får man ta, det tycker jag är trevligt. Ja, alltså det är bara lovande som tusan där. Jag älskar ju den här typen av mat. Den här lite familjära sharing food. Liksom. Ja, exakt. Jag tycker det är väldigt trevligt. Och det blir en skön atmosfär runt bordet också. Liksom. Ja. Då börjar jag att skära upp de här. Så det här är ju väldigt fina kronärtskockor du får ta på. Ser du? Ja, verkligen.
Jag gjort dem själv. Ja, det var ute och plocka. Alltså, vi har ju allt möjligt här på gården. Det är kronärtskockor. Nej, så jävla duktiga är vi inte på Gotland. Nej. Inte jag i alla fall. Vi har mycket annat gott. Ja. Och Gabriel lovar mig, efter vi är klara, då ska vi ut och plocka ramslöv. Ja. Och det är ändå en... Ändå en dröm. Så det här är ju inlagda kronärtskockor egentligen. Mm. Som är bara kvartar. De är lite olika stora. De här är väldigt stora. Så de här skär ner i fyra. Börjar vi närma oss såsighet nu? Det här blir helt perfekt. Och då är det egentligen bara, blandar vi ihop det här i. Yes. Och sen så tippar vi upp det i en form eller? Mm. Och sen toppar med lite panko. Yes. Tar upp de här vitlökarna. De fiskar vi upp. Så där, och sen är salvia och dragon. Och alltså egentligen... Det funkar egentligen med vilka örter som helst, om man har någon hemma som man bara halv använt. Men jag tycker det är trevligt med salvia, det är så lite gräs, det är väldigt gott. Och sen min absoluta favoritört är dragon. Det här ser ju magiskt ut, bara ja. Den här. Doftar väldigt gott. Nu har inte jag saltat upp det här någonting. Nej, men det är bara salta. Osten som vi var lite inne på tidigare, ost har ju ganska mycket salt i sig själv. Ja. Men det behövs lite salt, och sen ska vi ha några droppar citron, för det är en ganska... Det är ganska fet rätt, så att få upp lite fräschör och lättar upp. Och sen, det här är något jag varmt kan rekommendera, alltså citron, och det har ni säkert hört x antal gånger, men alltså citron i det mesta liksom, jag tycker det lyfter, eller hur? Ja, absolut. Mm. Zesten är ju ganska parfymerad och liksom, det är mer aromatiskt liksom, och saften är ju den här tydliga syran. Det är bara att tippa på, sen på med panko, sen in i ugnen eller? Yes! Det här är ju sjukt jävla gott alltså. Ja, det är gott. Jag älskar sådana mat. Ja, men fan, jag älskar makaroner. Ja, alltså, det är så här. Man kan ju tycka vad man vill om sånt. Mm. Men alltså, man kommer ju alltid tillbaka till den här comfort fooden på något sätt. Ja, exakt. Den är ju väldigt trevlig. Ja, men även fast man tycker om allt annat som liksom, fina middagar på fina restauranger, så är det ju inte det man skulle välja dagligen. Nej, liksom, gud. Som varje dag. Det är ju sånt här liksom. Yes, in i ugnen. Så där, då har vi ju preppat. Så har vi lammkotletterna, kronärtskockorna, dragonen och salvian. Så saltar vi de här lite grann och sen ner i en stekhet panna. Med olja börjar vi med. Sen lyfter vi upp dem när de har fått yta. Då kommer vi gå in med vitt vin och alla de här grejerna. Och så kommer vi låta det koka upp, släppa lite smak från örterna och sen gå in med kotletterna. Bräsera dem till de är perfekt rosa. Vad är, vilken innertemperatur skulle du vilja ha den nära till? Ja, men alltså lamm, man vill ju inte ha det för rare. Alltså man vill inte ha det, hellre att det är lite mer åt medium hållet. Så innertemp skulle jag säga 60-63. Mellan 58 och 63, det är lite svårt också. Exakt med tanke på att de är så tunna. Och sen innehåller det ganska mycket fett också, så att det gör ingenting om man går över lite grann. Det blir ändå mört och gott. Ganska mycket olja. Så. Påstekta. I och med här sitter det väldigt mycket god smak. Mm. Så då kommer vi gå in med vin rakt ner. Och sen går vi in med dragonen. Och den går vi med hel bara. Så. Och salvia. Sen går vi in med en liten klick smör där. Eller inte så jätteliten. Ganska stor. Ja, exakt. Det här var en liten. Ja, det där var en fel. Så ska de bara släppa lite smak. De här är snart klara. Mm. Alldeles strax. De ska bara ner i såsen i 2 minuter. Barbrisera liksom. Släppa från sig ännu mer smak. Mm. Så nu är allting klart. Så det som är ska bara kronärtskockorna ner. Få ett uppkok. Sen är det klart. Jag ser fram emot det här. Ska vi gå och testa?
Jäklar vad gott det ser ut. Ja, det ser faktiskt gott ut. Alltså, det gör ju det. Ja, det gör det. Men det är exakt så här jag också vill äta. Ja, liksom. Verkligen. Familjärt och bara likeable liksom. Ja. Jag tror att det är inte bara jag som är sugen, jag tror att alla andra där som tittar också är sugna på att vi ska smaka. Jag är sugen på den där. Ja, jag är riktigt sugen på den faktiskt. Men det är väl liksom bara plocka på. Ja, det är bara att plocka. Och det här är också, den här är ju inte helt, alltså, helt komplett i sig. Nej. Den här är ju inte helt komplett i sig. Den här kanske inte är helt komplett i sig som egen måltid, men äter man det ihop så blir det ju liksom en hel måltid. Ja. Det är där med boken liksom, att man bygger sin egen måltid liksom. Och är det så att, har du tänkt så att man liksom ska, man kan plocka vilka recept som helst i boken? Ja, exakt, exakt. Sen kanske det inte smakmässigt alltid passar ihop, eller? Alltså, när jag började sketcha liksom så hade jag tror jag hade 80 recept ungefär som jag valde emellan. Mm. Som reduceras ner till 42 stycken. Tror jag att det är runt 40. Så att det ska ändå gå ihop. Men sen är det kanske inte allt som går ihop. Och sen några rätter är till exempel, vi har ett smörrebröd. Och det är ju mer, det är en komplett rätt liksom. Ja, just det. Så att det finns några som är lite mer komplettare och några som är mer så här liksom. Ja. Yes, vi går. Ska vi skifta? Ja, vi skiftar. Ja. All right, vi hugger in. Vi hugger in här. Börja på kotletten. Mm. Ja. Adam, vad du kan. Ja, va? Vad vi kan, eller hur? Jag har ju bara lagat efter recept, ja. Mm. Det här är god. Vadå? Det är gott med, jag tycker det är gott att få in den här lagrad osten liksom. Mm. Det är sjukt gott. Mm, åh jävlar vad det var. Mm. Vanligtvis gör man kanske en mac and cheese med en liksom, som säger, mildare ost. Ja, exakt. Men det här är ju sjukt gott. Tre stycken olika rätter som blir kompletta ihop liksom. Ja, exakt. Det funkar ju ihop liksom. Funkar sjukt bra ihop. Nu tog jag en sån här tv-tugga. Nej, Adam. Riktigt bra gjort. Tack så jättemycket. Alltså, och den här boken är fantastiskt bra. Mm. Ska vi lotta ut en bok eller? Varför inte? Det kan vi göra. Ja. En signerad. Ja, grejen är, jag är inte jättebra på autograf liksom. Jag måste träna på det här. Jag har aldrig gjort det. Men... Ja, men då får du träna lite. Ja, jag får sitta här en kvart och Gabriel får lära mig. Vi har ju några dagar på. Nej, men vi lottar ut en bok. Mm. Ska vi göra så att ni måste prenumerera på kanalen, följa Adam på Instagram och mig på Instagram. Yes. Så jag slänger med min bok också. Ja, så får ni två böcker. Och för er alla andra som inte vinner Adams bok, så hittar ni till boken via länken i beskrivningen. Vet du vad? Grymt. Nu ska vi käka lite lunch. Nu ska vi käka. Jag vill tacka dig. Ja, men tack så jättemycket och jag är väldigt tacksam för att vara här, verkligen. Ja, det har varit en ära att få ha dig här och stort grattis återigen. Tack så jättemycket. Och jag önskar dig all lycka till vad du än tar dig an i livet. Du kommer göra succé. Ja, vi får hoppas. Det är inte, förhoppningsvis inte sista gången Adam syns här på kanalen. Och det är framförallt inte sista gången ni kommer se Adam laga mat i tv, det är jag helt övertygad om. Nu ska vi käka vidare. Ja. Ni får jättegärna lämna en kommentar och en tumme upp på det här avsnittet. Samt att prenumerera på kanalen skulle jag vara jätteglad. Ta hand om varandra, så ses vi snart. Ha det bra allihopa.